Eller spela in. Jag spelar in. Okej. I'm Melina Tsapos and this is In-Depth Conversations. Ämnet vi ska samtala om idag, det har ansetts vara för kontroversiellt av vissa och till och med stöttande för att de ska vilja prata om det. Andra har sagt att det är nästan för tabubelagt så att de vågar inte prata om det fast de tycker att det är viktigt. Det handlar nämligen om kvinnor och feminin kultur i akademin. Men ARW, det är en stiftelse som har vågat säga vad de tycker om feminin kultur och dess påverkan på samhället i stort, men också på universiteten specifikt. De har menat att det finns ett samband med en växande feminin kultur och andelen kvinnor, eller kvinnliga deltagare vid universiteten. Och det är en orsakande faktor till att det faktiskt har gått sämre vid för den svenska akademin jämfört med andra länder i världen, som kanske har en mer maskulin kultur. Kritiker har ifrågasatt om det verkligen finns en växande känslighet vid universiteten som hotar den akademiska friheten. Och i så fall, hur kan detta vara uteslutande kvinnors påverkan? Kan den biologiska kvinnan bära ansvaret för ett samhälle som har en så kallad feminin kultur med mjuka värden? Detta är frågor som jag hoppas på att få svar på idag. Och det är därför jag är väldigt glad och tacksam att få lov att ha det här samtalet idag. Ett öppet samtal hoppas jag att vi ska ha med den här viktiga frågan som kanske är något tabubelagt. Med en av ARWs grundare. Det är Erik Olsson, du är professor i teoretisk filosofi här vid Lunds universitet. Och som jag nämnde då, du är också grundare till Academics Rights Watch. Det är en spännande fråga vi ska prata om. Och du har vid något tillfälle skrivit att man inte längre kan skygga för den obekväma sanningen, skriver du. Att det är en bidragande faktor till att det går sämre för den svenska högskolan. Att det finns allt fler kvinnliga deltagare. Hur har du upplevt att man har behövt skygga eller att man inte har fått lov att prata om detta? Nej, men det är alltså, vi har på då i den här stiftelsen i ungefär 10 år nu, eller drygt 10 år. Och det vi gör då, det är att vi dokumenterar fall där vi tycker att den akademiska friheten har kränkts. Det kan vara yttrandefrihet, det kan vara andra saker, ja, meritokrati och allt sånt där. Och det är svårt då att inte se då i den här dokumentationen hur ofta det är just kvinnliga chefer som agerar eller kvinnor som agerar i de situationerna. Jag tänker på fall då där inbjudna talare till slut inte får komma därför att de är för kontroversiella, och då heter det då att risken fanns att de skulle kränkas och så vidare. Att det finns vi ser en ökad känslighet då inom akademin för idéer då som anses vara som farliga och svåra att hantera och så vidare. Och sen har det samtidigt då ett ökande kvinnligt deltagande i akademin. Det är väldigt mycket mer kvinnor nu än tidigare. Tittar du på studenterna, då är det över 60% av de nya studenterna som är kvinnor. Så det är en helt annan situation än tidigare. Och då har vi kopplat det här, eller vi har kopplat det här till den här demografiska utvecklingen. Att det är svårt att säga att det är två helt olika saker. Det vill säga att det har mycket större kvinnligt deltagande och mycket större känslighet i de här frågorna. Och jag kan säga så här att jag tycker åtminstone att det är en hypotes då som är värd att ta på allvar. Så att säga. Det kan inte vara så att man inte får diskutera det. Men när vi har lagt fram de här idéerna, då har det ju ofta låtit så att så fick man egentligen inte säga. Hur har du upplevt det? Hur har du fått, hur upplever du att du inte får lov att prata om det egentligen? För att man ska ju öppet, speciellt som en professor eller en akademiker. Det är ju det. Ja. Nej, men det är alltså, jag är ju luttrad vid det här laget. Så jag tycker att jag tar inte så illa upp av det, utan jag tänker att det är så världen är inrättad. För att i Sverige då, alltså jag ska säga också att Sverige är det mest feminina landet i världen när det gäller kulturella saker. Alltså de här mjuka värdena har slagit igenom hos oss då. Det är mycket mer än många andra länder. Och att sen prata om eller kritisera någonting som är en del av en kultur, det är väldigt, väldigt svårt. Alltså, och så är det i alla länder, det handlar inte bara om Sverige. Utan ta något väldigt maskulint land då, som Slovenien och så där är det väldigt svårt att prata om och kritisera maskulinitet istället. Så att där måste man liksom sätta ett sådant perspektiv. Alltså det är inte konstigt att folk skulle opponera sig mot det jag och vi säger om det här.
Men likväl då så är det så att akademin måste ha en vidare åsiktskorridor då än vad samhället i övrigt har. För att vi är de som ska korrigera då eventuella kulturella problem då som finns i den svenska kulturen. Och där tycker jag att vi då, och jag har en uppgift då att påtala det här som vi faktiskt tycker att vi har viss evidens för. Mm. Du var inne på det här med feminin kultur. Mm. Men först pratade vi om kvinnor och kvinnors deltagande. Och egentligen vill jag först börja med det, för du sa att det var fler kvinnliga studenter. Mm. Men i ledningen är det inte så att det är fortfarande mansdominerat och fler män som är professorer och i mer högre tjänster? Alltså där måste man skilja mellan vilka som leder och vilka som är professorer. Så att säga. För det är faktiskt, förr i tiden var det så att professorerna också ledde akademin. Men så är det inte längre, utan nu har vi ett ledningsskikt då, som är inte oberoende av professorerna, utan det är som en separat administrativ hierarki som det har. Och där har det väldigt mycket kvinnor nu. Jag tror att det är minst lika många kvinnor där som är män. Som män då, när det gäller vilka som är prefekt och vilka som är dekan. Så att kvinnor tar väldigt ofta på sig ledningsuppdrag i akademin. Så att det finns mycket fler kvinnor där nu än det fanns tidigare. Men däremot har du rätt att när det gäller professorerna, då det är nog den enda gruppen inom akademin där det faktiskt finns en större manlig närvaro. Så det är 30% kvinnliga professorer i Sverige och 70% manliga. Men tittar du på nästan alla andra personalkategorier och administrativa kategorier, då är det nästan det är 50-50 egentligen. Och i vissa fall fler kvinnor än män. Så det är en helt annan situation än det var om man bara skruvar tillbaka klockan till 80-talet. Liksom. Det var ju helt annat när jag var student. Det var ju mycket mer, det var ju nästan bara män som ledde filosofiinstitutionen till exempel och som var professorer. Och på vilket sätt var det annorlunda då? Ja, alltså jag tycker inte att det är bra heller. Va? För jag tycker att det ska finnas en bra blandning mellan maskulint och feminint. Alltså jag är lite för den här yin och yang-idén som finns i kinesisk filosofi. Så folk skrattar åt, men det är faktiskt en bra tradition. Jag tycker att det ska finnas för att det är bra med en balans mellan manligt och kvinnligt. Varför då? Jo, är det bara män då i en organisation, då kan det bli väldigt så här kompetitivt då, eller en väldigt konkurrensmentalitet. Och konkurrens i sig då, den tar ju bort den kräver energi då för det första. Så att konkurrera kräver energi, måste ha vassa armbågar, det måste liksom armbågar fram. Och det går ut över produktiviteten också. Va? Så att jag kommer ihåg på 80-talet då, och det var i Uppsala, folk var väldigt improduktiva då också, fast det var en väldigt manlig organisation. Så det bästa är att det finns lite både och att det får inte vara för mycket maskulinitet, men det får inte vara för lite heller. Nu tycker jag att vi går över mot för lite maskulinitet i det här. Och det yttrar sig på så sätt då att arbetsmiljön blir väldigt viktig. Det blir väldigt viktigt att inte säga fel saker. Det blir väldigt viktigt att hålla med andra och så vårda sina relationer och så här. Så att du får den typen av dynamik. Just det. Så du säger att det finns de här värderingarna som det har skett ett skifte i värdering. Där man till exempel är mer försiktig vad man säger för att man är mer rädd för att såra någon än att faktiskt säga vad man tycker. Och det är så också som det är kopplingen till just RW:s arbete med att det är inskränkta på akademisk frihet. Men det här är en viktig fråga tror jag. För vi pratar om den feminina kulturen och kvinnor. Men är kultur alltid kopplat till biologiskt, vem man är? Ja, men det där är en jätteintressant fråga för att det är inte så hemskt mycket skrivet om just det här förhållandet mellan kvinnor. Vad är det som orsakar då att en viss kultur snarare än en annan kultur? Alltså där tror jag att det finns väldigt komplexa orsaker. Men vad jag tror är sant baserat på det jag vet om kvinnor och mäns psykologi, det är att det finns en biologisk komponent som gör att en vanlig kvinna, statistiskt som medelkvinna så att säga, är en bärare av en feminin kultur. För att en vanlig kvinna tycker normalt att det är väldigt viktigt med relationer och det är viktigt med vara snäll mot varandra och inte liksom att inte kränka någon och så vidare. Så det är typiskt kvinnliga värden då på det sättet. Och tittar man då som sagt på psykologisk forskning om det där, då är det så att man har till och med sett hos spädbarn då att en flicka då har preferenser för relationer och människor och tittar på det. Medan små pojkar de tittar mer på saker och mer intresserade av saker. Så att det finns väldigt evidens på väldigt tidig ålder då, som visar på det här. Så att det är väldigt svårt att säga att det bara är, eller till största delen skulle handla om social inlärning. Utan det går på djupet på ett annat sätt.
Och här finns det även hjärnforskning där man faktiskt tittar på kvinnliga och manliga hjärnor och man ser att de är lite annorlunda strukturerade och så här. Så att det är väldigt svårt nu för tiden att hävda, alltså vara seriös då, att det bara handlar om social inlärning. Man lär sig en viss kultur, så är det inte. Men däremot finns det en social komponent också i kulturell inlärning. Så att om man kommer från ett land som är väldigt maskulint, liksom, där alla konkurrerar och är elaka mot varandra i princip, då får du det med dig som med modersmjölken. Då lär du en viss sätt att vara. Men det förtar inte det faktum att män då, alltså, de har liksom normalt en viss uppfattning om saker och ting, och kvinnor har lite andra värderingar om saker och ting. Ja, jag vet att vi kommer att prata om statistik och siffror och så. Jag tycker det finns en intressant statistik med den här, om man kallar vissa länder för att de har maskulin kultur och Sverige då feminin kultur. Om man kollar på siffrorna på andelen kvinnliga professorer, nu är det professorerna, men, eller högre positioner, jag tror de kallar dem A-positions, så höga positioner inom akademin. I så kallade maskulina länder så var jag faktiskt överraskad att de hade Europas högsta andel. Som i Rumänien så hade de 53% kvinnor, medan Sverige bara har 25 tror jag det var, eller under 25%. 30%. Är det 30 nu? Ja. Okej. Ja, det var en studie från 2018 så det kanske har ändrats. Ja, men det där är intressant. Men det är fortfarande fler. Ja. Och i Ungern och Slovakien och så är det mycket högre andel kvinnor. Det har vi faktiskt tittat lite på, och det är slående hur de här gamla öststaterna ofta har en väldigt hög andel av kvinnliga professorer. Men då måste man betänka då att i de länderna så har det här akademiyrket blivit ett lågstatusyrke också. Så det har inte alls samma status att vara professor i de länderna som det är i Sverige då, och andra länder. Och jag kommer ihåg Kroatien, de har faktiskt 60% kvinnliga professorer. Men tittar du på akademin i Kroatien, det är inte det första stället man skulle åka till, utan det är lågavlönat. Så alltså, det drar inte till sig män på det sättet. Utan det kan ha att göra med den här historien då, att det har varit en del av Sovjet och att det har körts i botten liksom. Aha, så att det har blivit ett tryggt rum då för kvinnor att i och för sig ha en låg lön men ändå liksom kunna livnära sig på akademin. Så att, vad jag vill säga är att akademin i de här länderna har en helt annan ställning och status då, än man har i västvärlden. Okej. Ja, det var inte dit jag tänkte gå egentligen, men jag får fråga dig vidare om det. För att jag har hört också att när man får välja fritt i ett samhälle, när det är öppet att välja, då visar det sig att kvinnor inte väljer att bli till exempel professorer eller att gå in i akademia och forska på det sättet. Medan i andra länder där de måste få en utbildning, som till exempel i Iran, så är det fler kvinnor som blir ingenjörer till exempel. Skulle det inte vara intressant då i de här fallen som du pratar om, östeuropeiska länderna, varför, om man får lov att om de här kvinnorna får lov att välja akademin, så verkar det som att de gör det i allt större grad, även om det är mindre status på det. Ja, precis. Nej, men det där borde man studera, för jag vet faktiskt inte exakt vad orsaken är till det här. Va? Men det är ju slående att i de här gamla öststaterna så har en väldigt hög kvinnlig representation bland professorer, och det kan bero på många olika saker. Men det kan ju vara ett sätt då för en kvinna att försörja sig då, med att ha en någorlunda trygg anställning. Så att det kan vara sådana saker som gör att snarare än själva intresset för just det här, alltså ett visst ämne. Som gör. Så det kan ju vara en liknande situation som den du beskriver då, i Iran till exempel. Där har ganska många kvinnliga alltså tekniker och kemister och så vidare. Okej, men om vi hämtar hem det till Sverige lite igen. Den här händelsen som jag vet att du känner till för att du har skrivit om det på er hemsida, på Academics Rights Watch hemsida. Ni har skrivit om det här som hände med Johan Grant på psykologin, där han inte fick hålla i den här kursen längre för att ni skrev att det var kvinnliga studenter som klagade på kursen och kände sig kränkta och blev till och med deprimerade av det. Så att de överklagade till studierektorn. Det intressanta för mig där var, och det här har vi pratat om lite redan, men jag undrar vad du säger, att jag har faktiskt utskrivet här vad Jonas Bjärehed heter han, studierektorn, och vad han sa om fallet. Jag har det bara på engelska så jag hoppas det är okej, men han säger att den här modulen då is a conflict with ethical norms and guidelines that apply to activities at Lund University. Och så säger han då, kindness is a principle that is important at work. Och vad jag vet så är Jonas Bjärehed en man. Så den här kulturen, den här feminin kulturen, för att det är det jag har som jag vill förstå hur du
kopplad till kvinnor. För att det visar ju sig här att till och med studierektorn, som är en man, tycker att de här principerna är viktiga. Hur kommer det sig? Nej, men det där är jätteintressant också, för att det har ofta förundrat mig då hur ofta män tar över den här feminina kulturen. Och det kan ju bero på olika saker. Alltså att det kan ju vara opportunistiskt, att man börjar känna att vinden börjar blåsa åt ett visst håll. Och det är klart att om du dessutom då har universitetsstadgar som har feminin karaktär, och då tvingas ju cheferna mer eller mindre att tänka på det sättet. Så att, och här i Sverige har vi också från regeringshåll då ett visst tryck att vi ska anpassa oss till vissa föreställningar och värderingar som är av den här mer mjuka sorten. Men det är intressant hur många män då som faktiskt finner sig i det där, och så att tänka på det här sättet. Och det var bra att du tog det här citatet, att man ska, det är tydligen en princip att man ska vara snäll mot varandra. Det fanns inte på 80-talet, kan jag säga. Utan det finns många exempel som jag kommer ihåg då, att folk alltså verkligen de sågade totalt, alltså avhandlingar och så vidare. Jag säger inte att det är bra heller, men ibland så är det inte någon bra avhandling. Då måste det sägas att det inte var en bra avhandling, till exempel, eller en bra uppsats. Men här har liksom snällheten då liksom institutionaliserad på ett sätt. Och det är precis det vi menar med den här feminina kulturen. Men du har helt rätt att den kan ju också vidarebefordras av män. Och det gör de i väldigt hög utsträckning. Så att exakt vad det beror på, det vågar jag faktiskt inte säga. Men jag misstänker att det finns en del opportunism i det där. Okej, ja. Jag tänker på att kultur, och det här har du hört innan, det vet jag, men att kulturvärden kan ändras, eller ändras inte bara kan, de ändras ju över tid. Så till exempel rosa var en maskulin färg för 100 år sedan, och nu är det en feminin, en flickfärg. Men återigen då, men det här sambandet, för jag vill ha det här svaret från dig. Sambandet mellan en kvinnlig, vad har det gjorts någon undersökning på det? Att det är faktiskt fler kvinnor som är känsliga och som klagar? Eller är det någonting som ni har observerat, alltså och plockar upp? Alltså vi har ju observerat i de här fallen vi har tagit upp. Då. Jag kommer inte på något fall där män har agerat mot yttranden, alltså på det sättet. Utan det är ju, om jag tar det här Johan Grant-fallet, där var ju kvinnor. Jag ska säga att det är ganska få kvinnor som gör på det sättet att de faktiskt anmäler då en lärare på grund av kränkande eller förmodad kränkande saker. Utan det är en liten grupp kvinnor som vi ser då gör det. Men du kan ta det här fallet då i Göteborg med de bjöd in den här Sverigedemokraten Jomshof som skulle hålla föredrag om sin verksamhet där. Eftersom alla partiledares strateger var inbjudna var han också inbjuden. Men där blev det stort rabalder. Då tittade vi på vilka det var som klagade. Ja, det var mycket riktigt då 60-70% kvinnor, som var några män också. Så att du ser liksom, i alla de här fallen så är det liksom kvinnor. Det är så. Jag tenderar, okej, nu säger jag detta på film, men jag tenderar att hålla med dig att när jag också ser, för det var nyligen jag såg på bokmässan, jag vet inte från vilket år det var, men det fanns en debatt i alla fall, mellan en journalist och en kvinna som jag tror var författare, men där hennes sätt att debattera på, för att hon ville förbjuda att det var något svenskt parti som ville ställa ut på bokmässan som var högerextremistiskt, och hon blev så upprörd när hon pratade och debatterade att nu tar jag lite, förlåt. Hon blev så upprörd att det framstod, alltså det var ju, man tänkte lite, och jag ska erkänna det, att det är ju typiskt att det är kvinnan som blir så, och det är hon som ville förbjuda det, och jag tyckte att hon hade fel också i den debatten, för att vi ska ju tillåta, och detta är ju en debattfråga, men att man ska tillåta så mycket som helst uttryckas fritt i Sverige, vi har ju yttrandefrihet, men hon ville rent av förbjuda det, och om man ser fler kvinnor prata passionerat om det på tv och i tidningar och så. Men då undrar jag, eller så här, vad jag funderar på är att det är klart att om man känner, om det är någonting personligt, för att man själv har känt att ens historia, man har inte alltid haft de här friheterna som kvinna, att delta på universiteten och så. Och det är klart att då
kanske man är lite mer mån om att skydda dem. Om man är känsligare. Ja. Kan det vara så? Jo, men det påminner om någon kommentar jag fått någon gång då. Så där det var en kvinna som kontaktade, ibland så skickar folk mejl och så kommenterar sådana saker. Och det var en kvinna som kontaktade mig då efter att jag var med i Filosofiska rummet och på en legendarisk paneldebatt. Men hon skrev där också ungefär, ja okej. Men anta att du har rätt nu då, liksom, vad händer då? Liksom? Är vi tillbaka till liksom, 1700-talet då, eller vad då? Och då skrev jag då att det händer inte så mycket, utan det svenska samhället har ju fungerat bra liksom, hittills. Och sådär. Det enda vi måste tänka på det är att vi måste ha en större, precis som jag sa, vi måste ha en större eller bredare åsiktskorridor i akademin då, i de här sammanhangen än i samhället i övrigt. Och det är det viktigaste av allt. Och det vi har föreslagit då när det gäller det är att man skulle anta någon typ av konvention då på universiteten. Det finns någonting som heter Chicago-deklarationen eller Chicago Statement då, som många universitet och högskolor i USA har anammat. Och där det står då att vi ska inte förhindra folk att prata, vi ska inte deplattforma folk då, som man säger nu för tiden och så vidare och så vidare. Och som verkligen lyfter fram då yttrandefriheten som ett centralt värde på, som alla måste skriva under på, liksom, som deltar på campus. Så vi skulle behöva någonting sånt då, för att de här planerna och strategierna vi har nu på universiteten, de är inte tillräckliga för att säkra yttrandefriheten på det sättet. Så alla måste gå ihop, alla parter på universiteten måste gå ihop och säga att det här är viktigt. Jag pratar om studenter, jag pratar om fackföreningar, jag pratar om alltså lärare, alla rektorer och så vidare. Vi måste gå ihop och säga då att det här är någonting som vi vill värna och vi ska inte hålla på liksom och tysta ner folk helt enkelt. Jag tror att det är viktigt att ha en sån skrivelse så att det blir som på papper. Så kan man peka sen, ja men titta, du har skrivit under där, varför håller du på så här? Så det tror jag det är vad vi har tänkt att skulle vara en bra positiv lösning på det där. Att det är det vi jobbar mot? Ja, okay, att det är ingen av oss som man kan inte förändra demografin, den är som den är. Det är inte att göra så mycket åt det. Men så du skulle inte vilja hellre se en minskning av kvinnor? Nej, alltså, man kan inte göra så för det vore ju könsdiskriminering och det är vi emot. Alltså att, vad man kan göra då det är att du har en strikt meritokrati då. Det är ju väldigt, väldigt centralt då, så att de som är mest meriterade då, och även mest intresserade då, som faktiskt, de kan ha möjlighet att söka en tjänst då, så, eller en utbildning och så här. Och där får du, om vi implementerar det strikt då, också, om vi antar att vi har ett någorlunda jämlikt samhälle, om man implementerar det strikt då får du en ganska jämn fördelning över olika saker. Och även efter intresse då, därför att kvinnor och män tenderar att vara intresserade av lite olika saker. Så att men du behöver inte gå in liksom och med någon slags social ingenjörskonst på annat sätt då, än att upprätthålla meritokratin. För då får du ju en bra spridning på alltså, olika ämnen efter kön och så vidare. Så du menar om man håller alltså, meriterna? Ja, om du håller på det strikt. Ja, precis. Okay. Och då kommer det bli så. Det kommer bli snäv könsfördelning på väldigt många utbildningar. Men det kommer bli åt båda hållen. Så att det kommer att få utbildningar där det nästan bara kvinnor. Och så kommer det utbildningar där det bara nästan män. Men det kommer att vara en effekt av olika intressen. Men du sa ju att du tyckte själv att det var positivt. För till exempel filosofin, ditt eget ämne. Att det har kommit fler kvinnor som har blivit intresserade och som antas få vara med. För att innan så var det mycket armbågar. Men om det då skulle bli så att det blir fler utbildningar där det blir fler kvinnor och att det är okej att det blir så. Skulle vi inte ha det problemet igen då? Så kan det bli. Jag tror inte att det blir så i filosofin då, men det kan ju bli så i vissa andra ämnen. För att om jag tar veterinäryrket nu till exempel, eller veterinärutbildning, det är nästan bara kvinnor där. Det är 80-90% kvinnor. Det är för mycket åt det hållet. Och ta reglerteknik då, som det andra extremfallet på LTH, där är det 10% kvinnor, eller 8%. Och de håller på och försöker göra en massa saker, men det ändras inte. Kvinnor vill inte läsa reglerteknik. Eller väldigt många vill inte göra det. Så men jag ser det som det mindre problemet då, än det här med de andra större problemen som har med yttrandefrihet och allting att göra. Men ser du någon fördel med att kunna se sig själv i de här yrkena? Att det är viktigt? Att man har förebilder i yrket. För om det inte finns, då tenderar man kanske att inte välja det. För att man har inte, det är svårare att vara banbrytare. Nej, men därför har vi den där regeln då, som är bra, då, som säger att om det står lika mellan två kandidater som söker en tjänst till exempel, då kan man välja underrepresenterat kön då, som det heter.
Och det tycker jag är en bra regel och den tillämpas ju ibland då, när du har 2 personer som söker och de är lika duktiga, de är båda bäst så att säga. Då kan du välja då efter representation. Men jag tror inte att man kan gå mycket längre så. Utan, alltså det finns ju alltid saker du kan göra som är av mer strategisk karaktär. Alltså du kan till exempel ha personer eller lyfta fram personer som är av underrepresenterat kön på institutionens hemsida och så här. Och kan göra sådana saker. Men det finns en gräns för hur mycket man kan göra på det sättet. När det gäller utbildningar som är extremt appellerande till ett visst kön snarare än det andra. Så att men jag tror att man kan göra en hel del, kanske till och med mer då, än vad man gör nu. Bara genom att lyfta fram då, kvinnor till exempel i en mansdominerad utbildning då, eller tvärtom. Så vilka egenskaper är det du skulle vilja se mer av? Överlag? I akademin, alltså för att det ska vara välfungerande och bra. Nej, men jag tror på mer konkurrens då nu än vad det är nu. Jag tror på mer... så det är på den fronten? Ja, att det har blivit för feminint. Alltså och jag tror på att tona ner det här med arbetsmiljön alltså ganska så rejält. För nu har vi fall då, det har vi haft fall tidigare på Academic Rights Watch där det verkar som att arbetsmiljö då blir viktigare än yttrandefriheten. Och så kan det inte vara inom akademin. Vi har nu då ett väldigt högt profilerat fall då, som jag inte kan berätta mycket mer om. Men det är väldigt slående att det var faktiskt en kvinnlig professor som har uttalat sig och kritiserat någon på ett seminarium. Och då kickar den här arbetsmiljöförordningen in då helt plötsligt. Då, var så det blir det inte en stor manlig utredning. student också? Jag kanske tänker på ett annat fall. Jaha, okej, förlåt. Jag tänkte på ett fall inom naturvetenskapen. Jaha, Så att det där tycker vi är helt fel. Och så där måste det ske en balans då mellan yttrandefrihet och arbetsmiljö till yttrandefrihetens förmån. Och nu är det tvärtom. Så nu verkar det som att arbetsmiljön är viktigare än yttrandefrihet. Ja, om vi kollar på siffrorna. Det är dubbelsidigt. Det är därför några av mina anteckningar försvann lite här. Så detta är någonting som ni har skrivit om också. Att till exempel i The Social Sciences så är det 81% mer publikationer. Och 42% fler referenser, citations, av nya manliga positioner, doktorander till exempel vid universitetet, än vad det är för kvinnliga. Så produktiviteten hos kvinnor har ni pratat om är lägre. Och jag antar att det är för att de kanske inte har den här, att du menar att det är för att de inte har den här tävlings... Eller? Ja, alltså det är svårt att säga exakt vad det beror på, men det finns ju flera studier som har gjorts. Så det här är, de har publicerats då i vetenskapliga tidskrifter, så att det är rejäla saker. Som visar då att kvinnlig produktivitet är lägre. Då. Alltså det är ganska, vissa ämnen så är det väldigt stor skillnad. Så att det är en studie då som är svensk. Den gick igenom då, jag tror det var 6 olika högskolor, eller 6 utbildningar på olika universitet, och konstaterade att tittar man då på de professorer som sökte en tjänst och så jämför kvinnor och män, då var männen då, de var 260% mer citerade då, än de kvinnor som fick professur. Så där var det en väldigt stor skillnad. Och när det gäller produktivitet då var det inte lika stor skillnad, men det var ändå väldigt stor skillnad. Alltså det var statistiskt signifikant. Och även andra studier visar samma sak. De gjorde en studie i Holland då, där man tittade på kvinnor och män då 10 år efter disputation i olika ämnen. Då var männen då klart mer produktiva. Jag tror det var 20% mer. Så det var inte enorma skillnader, men det var ändå klart mer. Ja, så jag tror att en faktor då, det är just det här med att man kanske inte är lika konkurrensvillig då, eller det kan vara sådana saker. Eller det kan vara att man tycker att andra saker är viktigare. Alltså en central del av det här med begreppet feminin kultur, det är ju det här med livskvalitet. Att man vill hellre ha trevligt liv då, så en fin livssituation än att liksom hela tiden stångas med så andra inom akademin. Alltså det är ett livsval då, som kvinnor kanske gör på ett annat sätt än män gör. Och det kan ju återspegla sig då i en lägre produktivitet. Men som sagt, det där är saker som man borde utreda mycket mer. Ja, precis. För jag tänkte, jag vet inte om du kanske också har tänkt, finns det andra möjliga orsaker till det? Finns det annat? För att vi ser de här siffrorna. Och siffrorna ljuger ju inte. De är vad de är. Ja, de är vad de är. Men jag försökte komma på någonting. Och jag bara tänkte, kan det vara att man kanske producerar mer kvalitet? Istället för kvantitet? Är det...
Alltså citeringar då, det ska ju mäta kvalitetsaspekten också. Alltså att även om det är omstritt. Citeringar täcker ju inte hela begreppet kvalitet. Det är långt ifrån så. Men det är ändå en indikation på kvalitet. Så att om någons arbete blir mer citerat, det är ju allt annat lika, så är det ju ett tecken på att det var högre kvalitet i det. För att det betyder att folk har brytt sig om det. Och faktiskt själva då, alltså tar ställning till det. Så där är det 260% skillnad då, det är svårt att komma ifrån att det knappast är så att de kvinnliga arbetarna var mer, alltså hade högre kvalitet. Och jag känner inte till någon annan studie som skulle peka på det. Utan men återigen, det här är ju så underbeforskade områden för att det är så brännande på något sätt och svårt att hålla på med. Och det är svårt att få finansiering för sånt där. Ja, det är därför jag är så glad att kunna få prata med dig om detta. För att vad skulle du säga, eller vad säger du till dem som, jag vet inte om du själv har hört det, men vissa skulle ju säga att de inte vill prata om det för att de vill inte lyfta upp det som att det är en riktig grej att prata om. Eller att de känner att om de skulle prata om det så skulle det vara att validera det som ett ämne att prata om. Vad skulle du säga till det? Nej, alltså det är så med saker som är väldigt djupt förankrade i en kultur. Då, som det här med att feminina värden är bra. Så att de är bättre. I Sverige tycker man att det är bättre att vara mjuk än att vara gå påig och sådär. Och det är svårt att kritisera det som i kulturen som central del. Då, så att det lönar sig inte att diskutera med många av de här personerna som inte vill prata om det. Utan det har jag märkt. Utan det är alltså när folk ändrar uppfattning i sådana centrala, liksom kulturellt centrala frågor, det är ofta för att det sker någon typ av kris. Då. Låt oss säga att produktiviteten i Sverige när det gäller vetenskap skulle bara liksom sjunka som en sten. Alltså, då skulle det plötsligt bli möjligt att prata om det här. Men fram till nu, alltså, nu är det inte egentligen möjligt att prata om det vi pratar om nu. Att det är liksom utanför den här korridoren som finns. Och det är inte, alltså, jag skulle säga till dem, jag skulle inte säga någonting alls egentligen för att det vi gör det är att vi dokumenterar och lägger fram saker. Sen om folk inte vill titta på det av en eller annan anledning och inte vill diskutera det, jag bryr mig inte så mycket om det egentligen. För att vi har gjort vårt jobb och sen är det deras tur att titta på det. Finns det något sätt du kan se dig själv möta de här individerna på? Inte de som är helt emot såklart, som inte vi pratar, men kanske människor som tycker att vissa av dem, till exempel statistiken, alltså de inser ju att den är som den är. Men skulle du kunna möta dem någonstans och de kanske inte riktigt förstår vad du menar med kvinnor i akademin, att det är de som är huvudsakliga problemet, för att det finns ju till exempel män också som har anammat den feminina kulturen. Ser du något sätt där du kan förstå varför människor tycker det är så jobbigt att prata om det? Alltså när du säger att kvinnor är problemet, alltså, då tänker jag på yttrandefrihetsproblematiken. Jag tror inte att de är problemet. Nej, förlåt. Jag refererar till de bidrar till så en sak vi har tänkt på då, inom ARV där vi har lite olika uppfattningar, det är just terminologin då. För feminin kultur då, det antyder att det skulle vara liksom fel på kvinnor och så vidare, att det är dåligt och så vidare. Så därför har vi pratat om att vi skulle kanske kalla det för mjuka värden istället och sådana saker. För det är mer uppenbart att män och kvinnor kan båda anamma mjuka värden. Men feminin kultur låter mer knutet till det kvinnliga könet. Liksom. Så där har vi en öppen dialog där inom ARV hur vi ska göra. Men det är ett sätt att möta meningsmotståndaren och framea lite på ett annat sätt. Men våra uppfattningar de är i grunden detsamma inom ARV också. Så att det är bara en fråga om hur man ska formulera det. Men jag gillar inte just det här med mjuka värden på det sättet. För att jag tycker att det finns ändå en kausal komponent där. Alltså det är inte en tillfällighet att vi nu ser att de mjuka värdena ökar i betydelse, utan det har att göra med att vi har en mycket större kvinnlig representation inom hela offentlig sektor egentligen, och inte minst inom högskolan. Men hur skulle du se på någon som menar att när du pratar om mjuka värden eller feminina värden, att det är någonting som kvinnor har blivit uppfostrade till? För att är man för maskulin så då är man inte kvinna. Då får man inte räknas som kvinna. Och det är många som har känt att, eller som har upplevt att man har blivit formad för att bli på ett visst sätt. Nej, men det är ju delvis sant också. För att
finns ju kulturer där man kräver då, alltså, saker av kvinnor som man som skjuter in dem då i en viss fålla, så att säga, en viss kategori. Men som jag sa inledningsvis då, så är det så att det finns en massa evidens då om att det finns alltså väldigt så här hård evidens då om att det finns faktiskt skillnader på biologisk nivå då, mellan män och kvinnor. Så en central sak är just det här med skillnader mellan intressen då, när det gäller relation, om man är intresserad av relationer och människor å ena sidan, eller om man är intresserad av saker då, så här. Och så det där kan man ju observera på ett väldigt tidigt stadium, så att det här spädbarnet har liksom inte hunnit socialiseras därför att det ska bli en effekt av det. Och även de här hjärnstudierna kan man se då, att det finns, alltså förenklat uttryck så har kvinnor mycket fler kopplingar mellan hjärnhalvorna. Alltså, män då, de har ofta kopplingar från bakhuvudet och framåt. Alltså, de observerar någonting och så gör de någonting. Så de tittar på en boll och så springer de efter bollen. Om man ska hårdra. Medan kvinnor, de verkar liksom hela tiden bedöma situationer på ett mycket mer komplicerat sätt. Och det kan ju vara intressant i sig. Men det finns ju sådana här väldigt utgående skillnader. Och så sen den tredje saken som är väldigt intressant, och det är ju att man studerat psykologiska skillnader mellan kvinnor och män då, inom den här Big Five-traditionen då, inom psykologin. Och då har man konstaterat att det finns systematiska skillnader i personlighet när det gäller kvinnor och män. Och den största skillnaden gäller hur agreeable man är, hur snäll man är så att säga. Och kvinnor då, de är mycket mer agreeable när man har olika tester och olika enkäter och allt vad det är för någonting. Och det här är liksom kulturoberoende i princip. Alltså det kan inte hänföras till liksom en viss kultur eller så. Så att nästan så i alla samhällen som man har studerat. Ja. Detta är lite motsatsen till det du säger, men jag måste fråga ändå, och jag hoppas du förlåter mig att det är en liten kanske naiv fråga, men jag vill fråga dig den. För jag funderade på vilka när yttrandefrihet har blivit hotat på riktigt i lag i historien. Då har det ju oftast varit diktaturer. Och det är oftast en väldigt maskulin kultur, om jag får använda det själv, så som jag har förstått vad det innebär. Diktaturen är ju snarare på den extrema sidan. Och de har valt att tysta människor som inte håller med dem. Så som sagt, det är en naiv fråga, men jag undrar hur den här snällheten, att den kan också leda till att man är mer försiktig och så, det säger jag. Men det finns ju också män som kan manliga egenskaper som kan leda till samma. Ja, nej, men det är därför jag är emot alltså, vad jag kallar för hypermaskulina kulturer. Så då är det liksom inne vid talibanområdet så att säga. De är inte snälla mot folk som inte tycker som dem, utan det är uppenbart att det finns ett problem. Men det intressanta där, och det är precis det du pekar på, det är att även om det går till andra sidan av spektrumet så kan det få samma effekt. Va? För att den här snällheten kan bli så väldigt snäll då, så att ingenting får sägas i princip. Då, för att det finns alltid någon som eventuellt kanske kan ta illa upp. Va? Redan då är det förbjudet. Va? Så att det intressanta där är att de här mjuka värdena kan ha faktiskt samma effekt på, eller mer eller mindre samma effekt på yttrandefrihet. Det är klart att företrädare för mjuka värden, de brukar inte avrätta folk då, för det är inte särskilt mjukt om man säger så. Men de kan ju liksom stöta ut någon i gemenskapen, och det är det man brukar göra. Utan man får inte vara med längre, helt enkelt. Du får inte sitta där och fika, du får inte liksom, ingen pratar med dig när du kommer till jobbet. Liksom. Det är det sättet på det, vilket det fungerar. Men effekten av det är ju samma om man tittar bara på yttrandefriheten. Va? För att i båda fallen fick du inte säga det du ville säga. Just det. Eller hade konsekvenser att säga det. Kan du se de här kulturerna mötas på ett balanserat sätt? Ja, det kan jag absolut se. Och det är det jag hoppas ska ske. Okay. Men sen tror jag inte att man kan ställa upp en procentsiffra och säga att det ska vara 30% av det och så 70% av det. Men jag tror att och det här är kanske kontroversiellt, jag tror att akademin mår bra av att det är mer maskulint än feminint. Vad händer om det är kvinnor som har maskulin kultur då? Ja, det är helt okej. Det är oproblematiskt. Okay. Ja, så det behöver inte vara män som driver en maskulin kultur. Det kan ju vara kvinnor också. Det kan vara kvinnor också? Absolut, och det finns ju många exempel på det. Kvinnor som är mycket mer maskulina än många män. Så det handlar inte om kön på det sättet, utan det handlar om alltså, vilken typ av värden står man för. Så det är intressant för mig då, för oss då. Inte om man räknar som kön på det sättet. Så att, Just det. Det viktiga är för dig att akademin hålls
på ett sätt så att man kan uttrycka sig och forska fritt. Ja. Och där man kan vara verksam för att gynna det man forskar inom sitt ämne. Ja, precis. Ja, så är det viktiga. Att akademin måste kunna komma fram till sanningen. Man måste kunna göra det på ett sätt som inte begränsas av det omgivande samhället eller av andra akademiker för den delen. Så det är en viktig sak. Den andra viktiga saken det är ju att akademin måste kunna korrigera det övriga samhället. För om vi bara tar över de normer och värderingar som gäller det övriga samhället, då har vi inte den här korrigerande funktionen längre. Och därför är det så viktigt att akademin måste ha, precis som jag sagt flera gånger, att det måste ha en vidare åsiktskorridor. Och då kan man inte ha allt för feminin kultur, och man kan inte ha allt för mycket mjuka värden och så vidare. Utan det måste vara, ibland måste det vara lite hårt, det måste vara lite svårt, det måste kännas jobbigt att diskutera ibland. Men det är nödvändigt att det är på det sättet, för att vi måste se på den större bilden här. Det håller jag med dig. Det har varit jätteintressant att fråga dig. Alla de här frågorna har fått svar på dem också, vad du tycker. Och vad du tycker om alla de här sakerna, har fått perspektiv på det, tycker jag verkligen. Tack så jättemycket, Erik. Tack så mycket.